Jag heter Nina och jag är 26 år gammal. När jag var 8 blev jag vegetarian och när jag var 13 blev jag vegan och har varit sedan dess. Många vegetarianer och veganer har sagt till mig så här att jag vill gärna äta kött eller mjölk eller ej, men jag kan inte längre ursäkta det. Ja, det är väl gulligt. Så sa jag också när jag var 13. Vet du vad jag inte längre kan ursäkta? Det är varför jag ska leva när 100 miljoner djur kallblodigt mördas varje år bara för att vi i Sverige ska få vår lilla del av kött och godis och smink. Så min julklapp till alla djur som har fått sätta livet till där ute, det är att jag ska ta mitt liv. Och det ska jag göra på julafton, den största dagen på hela året, för att äta kött och äta godis och sminka sig. Så god jul alla djur. Och god jul Silla också, som sa att jag är en dålig vegan bara för att jag fick min mormors gamla skinnhandskar. Och sa du nu då, den jävla f***?